Tjena, det här är Brian Johnson som levererar ölavsnitt och jag får aldrig dricka någon öl för Petson är en riktigt dålig kameraman. Skit vi där. Nu ska vi dricka Charlie har skickat mixtape IPA från B Studio, Umeå, ni vet. Ska vi läsa på? Det kan vi göra kanske om vi tänder lite lyse här eftersom jag har gubbögon. Remember the days when you recorded your favorite songs. Jag kan kanske vända mig in i kameran här också så det blir trevligare. From the radio onto a tape. We have all been there, yeah. There, jo det är korrekt. Well, this loud IPA is a complication of some of our favorite hops blended and mixed by the Beer Studio crew to create a jamming with pineapple and grapefruit notes. Vad tror vi om det? Notes. Vad tror vi om det? Bra. Ingredienser. Malt, yes. Hops, vatten. Jo, hops heter det. 5,6 innehåller kornmalt och vetemalt. Hopp. Karangatan 11 i Umeå. Umeå. Ja. Är du? Jag lyser, jag kanske inte behöver lysa åt er eftersom jag är, ja. Kan jag bara få dricka någon jävla öl någon gång? Alla texter. Ja. Ska du smaka som texterna? Ja. Magiskt. Ja, så är det. Bra färg. Bra färg. Jag ger dig ganska mycket bubblor. Good bubbles. Bubbles. Flamboyant. Det är alltså... Flamboyant, ja. Det har alltså med klädsel att göra. Ja, det är... Att man är... Det är tydligt. Uppträder i speciellt en demonstrativ. Ja, du kollade det. Homosexualitet. Homosexualitet också. Oj då. Är det flamboyant? Ja, ja. Jag tyckte det var... Ja, det är ett bra uttryck. Jag tycker inte... Jag skulle inte säga att det ville vara särskilt homosexuellt. Nej. Nej. Men säg Google det. Läs på, det har jag gjort. 65 IBO borde vara ganska bra beska. Alltså 5,6% 29,90 kostar när man handlar den på Systembolaget. 100 mått smak med påtaglig beska. Inslag av ananas, passionsfrukt, talbar och grapefruktskal. Det här borde ju vara en riktigt beskrackare helt enkelt. Det luktar vit grape innan dömer skalgrej. Mm. Spännande då, skulle jag säga. Det är min skum jag har i alla fall här. Ja, och när det står med påtaglig beska och IBU är sådär, då tror jag att det är så. Flamboyant. Nobody can say he's acting in a flamboyant or extravagant way. Ingen kan säga att han agerar på ett överdrivet eller överdådigt sätt. Nej. Så där kan man vara överdådig kanske också om man är flamboyant. Det är tydligt det. Överdriver alltså. Så här är det så här, fantastiskt! Då är man flamboyant, eller? Jag vet inte. Ja. Den var väldigt bäsk, skön, lättdrucken. Ja, men jag har smakat. Mm. Bäskan finns där. Det är ingen magi här, men det är en bäsk IPA. Det är det. Ingen mouthfeel, ingen eftersmak. Men ändå bra. Ja. Alltså, den var väldigt... Frisk, fräsch och bäsk, men det är ju ingen magi liksom. Nej, men jag skulle lätt kunna ha någon sån här kylen liksom och bara... Ja, men det är... Gräsklippa rör. Ja, men absolut. Det är liksom en... Ja, för 30 spänn kan du köpa något annat ha som du synbärkar, men... Nej, men alltså den är jättelätt och fräsch. Ja, jag gillar fräschheten och lättheten i den. Ja, du var helt... Jag uppskattar det fantastiskt bra. Ja, nej, men du var helt rätt. Helt rätt. Så är det. Nej, men den här levererar ju som man doftar lite. Ja, men, absolut. Ja, det är bra. Ja, det är trevligt och bra. Ska vi se? Ja. Jag har en engelsk text. Ska jag läsa den? För det var väl ändå bara... Nej, det var samma text som var där. Så då hade jag inte behövt läsa med lampan då. Idiot Rickard. Anklappsnittet. Gissa. 3.52. 3.58! Ja. Ja. Du har ju fuskat. Nej. Fy fan. Ja, det där är snyggt. Antalsnittet 3.58. Ja, men... Ja, men jag är nog lite generös. Jag går nu upp till 3.75. Ja, jag tänkte säga 3.7. Så att, ja, nej men den är fräschare än det. Det är inte magi och den är då rakt inte tråkigt, tvärtom. Så att, nej men det är rimligt, betyg. Men jag gillar den för att den är sån här som är skön att ha hemma.
man vill dra en snabb berka liksom. Man kan klippa sig ett snabb öl innan man ska göra något annat. Ja, nej, men så. Och det är en vanlig... Alltså det... 5,6 också, så det är en vanlig stark öl. Det är inte en liksom 6,5 som det kan vara i en klassisk IPA då. Så att, jag tycker att man måste uppskatta en vanlig jävla bra öl. Nej, nej, men så är det. Ska inte, allting ska inte vara mouthfeel, lång eftersmak. Nej, nej, nej. Det är de som får bästa betygen. Ja. Men en korrekt stilren öl måste man hylla också. Och det här, det är ju den här. Det är ju en bra bäsk IPA. Ska fan få en 4 när det var för öl. Ja, men bra, bra. Jag stannar med, jag är lite så medioker och tjurig. Men... bra öl, men... ja, kanske. Jag kanske har 3-8 då, bara för att du är så snäll. Ja, för att jag... alltså, vad den levererar och vad den är. Ja, ja. Ja, nej, men det är bra. Ingen pretto och ingenting. Nej, och sen gillar jag ju det här musiktemat som de har och så också. Nu gör jag inte det något på själva ölen, men det är bra. Vi är överens om att det är en jävligt trevlig, stilren, korrekt öl. Vi är inne på 3-7 och uppåt. Tja! Thank you.